Ica Kvantum, Johan. Hejsan Johan, Anton Kallberg här i Hjortir. Ja, hej. Hejsan, hejsan. Det är så här att jag har ju en son som fyller 5 år nu i dagarna. Okej. Okay. Ja, jag skulle bara kolla med er. Ni har ballonger, va? Nu har jag inte varit där på väldigt... Ja, det kan jag nästan säga att vi har. Det kan ni nästan garantera. Ja, ja. Det har vi. Följer det med korg till er då? Vad sa du? Korg. Till ballongerna. Ja, det är svårt annars för grabben att hänga med upp. Ja, det är klart. Okej, men nu hänger jag inte riktigt med här. Vill du ha ballonger? Ja, det... Eller, nu, jag har inte riktigt med här nu. Nu får, kan du ta det, om det? Ja, det är ingen fara. Vi börjar från början. Okej. Okay. Hejsan, hejsan. Hej. Jag söker alltså efter luftballonger. Det är till min 5-åriga grabb. Okej, okay, luftballonger. Ja, okay. Vi ska åka upp en sväng här i himlen, har jag tänkt. Mm. Utan korg får man ju hänga i ballongjäveln då med händerna, och det är inte så roligt. Och det är ju inte så lätt för en 5-åring heller. Nej, precis. Men, för du tänker på, för jag vet inte... Ja, för helvete, ja. Man. Det här är 10 meter gånger 10. Det är riktigt ballonger. Ja, ja. De ligger ju, de ligger ju i stora svarta säckar, kan man köpa de här ballongerna. Jaha, ja, okej. Okay. För jag har aldrig varit med om att man kan köpa sådana, nämligen. Det var därför jag tyckte det var lite... Men det har vi inte tyvärr. Nej, okej. Okay. Men då ska du ändå tacka för din hjälp att du... Ja, jag varsågod. Trots att jag var lite inte alla får i hagen här, men... Ja, det, är inte, det är inte alltid flingorna i min tallrik heller, så... Nej, precis. Ja, det var skönt att höra det. Ja. Men då, ha en trevlig kväll. Hej då.